allihopa och välkommen till en helt ny video på min kanal It's Nala Gaming. I dagens video så ska jag göra en Q&A under tiden jag bygger på min strandstad som jag har byggt på min TikTok, som om inte ni har sett den. Och jag tänkte jag ska visa på YouTube också för er som inte har TikTok. Men vi börjar med Q&A nu. Först fick jag den här frågan. När är du född? Måste inte svara. Jag tänker inte säga vilket år jag är född, men jag fyller år den 18 november. Så om någon vill gratta mig den 18 november så fyller jag år den 18 november. Nu går vi över till nästa fråga. Jag fick den här frågan hur länge jag har spelat Bloxburg, och jag tror det är ungefär 3 år jag har spelat Bloxburg. För mitt konto, det som jag nu är gjort 2021, och då fick jag Bloxburg tror jag. Så jag tror jag har spelat i 3 år. För om man kollar på mina gamla videos var det 3 år sedan. Så jag har spelat i ungefär 3 år. Det lät kanske lite komplicerat, men nu går vi över till nästa fråga. Jag glömde också säga att de här frågorna är från TikTok. För jag la ut en TikTok och sa att man ska skriva frågor till mig. Så att de här frågorna är från TikTok. Så mina följare är från TikTok. Jag hoppas att ni förstår. Nästa fråga. Hur länge har du haft Roblox? Det här är ungefär som frågan innan. Men jag har faktiskt haft Roblox sedan 2019. Så det är ändå ett tag. Om man kollar på mitt konto så står det från 2021. Men jag hade ett konto innan som jag har tappat bort lösenordet på. Så jag har haft det lite 5 år tror jag. Ja, 5 år har jag haft Roblox. Eller typ 4 kanske det är, för jag vet inte om jag spelade 2020. Men typ 4-5 år. Nästa fråga är, vad gör du på din fritid? Jag brukar oftast göra videos till er. Men och spela Roblox typ. Annars, jag vet inte så mycket. Alltså, kanske kolla på YouTube. Jag vet inte. Eller så kanske jag gör typ gymnastik eller något sånt där. Nästa fråga är om jag går på någon sport och vilken sport då. Jag går inte på någon sport just nu. Men jag vill börja på gymnastik. Så jag tror jag kanske att om jag skulle gått på någon sport, då skulle jag gå på gymnastik. Vad heter du på Roblox? Vill bli med dig, så ja. Jag heter Nalson 1 på Roblox, och mitt förnamn, mitt smeknamn eller vad man ska säga, alltså det som inte är mitt namn, inte mitt username, det är It's med Z och sen understreck Nala tror jag det är. Men om man söker på Nalson 1 kommer det upp. Förresten så är det inte jag som har skrivit de här frågorna, det är faktiskt följare, och jag vet att det står Nala, men det är någon som heter Nala också. Det kanske låter så här jättekomplicerat, men det är ganska sjukt, så ja. Nästa fråga är, vad är klockan hos dig nu? Och jag kommer säga när jag spelar in den här videon vad klockan är. Vänta, jag måste bara kolla först. 09:40 i klockan. Nu går vi över till nästa fråga. Nästa fråga är, vad är dina favoritämnen i skolan? Jag är inte riktigt säker, men jag tror musik kanske ibland. Men det kan vara ganska galet. Men också bild tycker jag om. Och typ de ämnena man inte behöver tänka mycket på. Matte, jag gillar inte matte. Nästa fråga. Vad är din dröm? Jag vet faktiskt inte vad min dröm är. Det är lite svårt. Kanske att typ bli en stor YouTuber eller något sånt. Jag vet inte riktigt. Men vi går in på nästa fråga. Den här frågan är intressant. Om Bloxburg skulle göra en ändring, vad skulle det vara om du fick bestämma? Jag tror kanske att göra mappen som den gamla mappen. Eller kartan eller vad man säger. Alltså så att det är de gamla byggnaderna. Och kanske också där det är liksom isrink och sånt. Att man skulle kunna ha liksom någon liten park där typ. Överlag. Alltså bara när det inte är någonting där på säsong eller vad man säger. Eller typ att de tar tillbaka de gamla sakerna. För jag gillar gamla Bloxburg. I alla fall, nästa fråga. Okej, jag förstår inte det riktigt det första, men jag säger det jag förstår.
Dela mitt fan. Sluta inte med det du gör. Håll på med det du gör. Det var en jättefin kommentar. Tack för den. Nu går vi till nästa fråga. Okej, den här. Vad vill du bli när du blir vuxen? Jag tycker det här är en jättesvår fråga. För jag är inte riktigt säker på vad jag vill bli. Men någonting som jag velat blivit när jag var mindre. Och nu när jag blivit äldre också. Så har jag velat bli sångare eller vad man säger. YouTuber såklart. Jag har också velat bli kock. Och nu har jag också tänkt på att jag vill bli så här, typ som gör naglar. Eller typ café. För det känns ganska kul. Så det är mycket jag vill bli när jag blir vuxen. Nu går vi över till nästa fråga. Det här är inte bara nästa fråga utan sista frågan. Och det är vad gör du när du inte spelar? Det kan vara lite olika. Jag kanske gör typ gymnastik, kollar på YouTube. Mest kollar på YouTube tror jag. Men jag spelar ganska ofta tror jag. Så jag vet inte riktigt vad jag gör när jag inte spelar. Jag kan inte komma på någonting just nu. Förutom att typ kolla på YouTube och göra gymnastik. Men hörni, det var faktiskt sista frågan. Och tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera och likea. Och gå in på mitt TikTok-konto som heter Itznala Gaming. Eller typ Itnala kan man nog skriva också. Så ja, vi ses snart igen. Hej då!